Nej. Jaså, kastar ni pil? Hämta pilarna så ska jag ge er en liten snabblektion. Skynda på då. Ja. Tack. Nu ska vi se. Så där, va? Det har väl inget vidare. Det gick inte bra. Jag ska visa dig ett trick, förstår du. Ge mig pilarna. Tack ska du ha. Så här va. Man använder höger hand. 1, 2, 3 och... En, ja, det är jättebra. 2, 3 och... Ser du? Det var inte så dåligt, va? Hej, Pippi! Hej! Vilka fina drakar. Mm. Har du gjort dem själv? Ja. Jag tänkte vi skulle ut och segla med dem. En utflykt! En drakutflykt! Jag springer in och frågar mamma om vi får. Mm. Mamma! Ja? Mamma! Ja? Vad är du, mamma? Jag är här! Mamma, Pippi har gjort drakar av Tom och mig också. Och då ska vi på en utflykt och rida på hästen och göra massa skojiga saker. Det kan vi väl. Snälla mamma, säg att vi får. Ska ni rida på den stora hästen? Ja, den är jättesnäll. Förresten har Pippi lärt oss att rida. Nej, lilla gubben. Var ska du ta vägen? Här kan du stå och beta. Så kommer vi strax. Hej, Pippi. Hej. Ska vi ta en match, va? Kan vi göra. Ja, ja, ska vi se. Nu förstår du, Pippi. Man ställer sig i ställning först, va? Väst fot så, höger så. Så där, ja. Ja, den lite längre ut. Sen förstår du, håller man pilen mellan pekfingret och tummen. Så. Så, ja, just det. Sen har man den lilla ceremonin. Ja, åtminstone har jag det. 1, 2, 3 Oh. Äsch, vi gör om det. 1, 2, 3 Oh. 1, 2, 3 Ah. Beror det månne på vinden, tror du, va, Pippi? Kanske. Ah, vi försöker inte. 1, 2, 3 Pippi, vi får följa med. Fint, ge oss iväg. Ja, ah, kom. Pippi. Pippi, du ska väl kasta i alla fall? Kan jag väl? Här får du. Hej då! Hej, hej. Sven? Sven, lille? Va? Ja. Tror du verkligen att Pippi kan ta hand om barnen ordentligt? Ja, tänk att det tror jag.
Jag drömmer i det skugga som om en vacker dröm. Jag såg i hennes la la la, la la. En vacker dröm, ja la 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 la, så många vacker dröm. När du och jag blir gamla och livet är förbi, jag drömmer om den våren med mandelblommor i. Jag såg i hennes ögon ett leende tra-la-la-la. Det skugga med mandelblommet i. När du och jag har stuckit och sluter handen. Den som kunde flyga. Ja, skulle inte vara så omöjligt. Flyga, det kan man ju inte. Vet jag det? Jag har ju aldrig försökt. Jag kanske flyger som en örn. Nej, Pippi, du får inte. Låt bli, Pippi. Gör det inte. Flyg, fula, fluga, flyg. Och den fula flugan flög! Hej, hej! Det gick inte! Det är svårt att flyga som en örn. Jag tror man måste öva väldigt mycket. Och flaxa fortare med armarna, precis som en liten fågel. Hur har du det där uppe, herr Nilsson? Va? Vad sa du? Du får skrika högre. Är det härligt? Ja, han säger att det är härligt. Du flyger mycket bättre än jag, herr Nilsson. Som en örn! Det bodde en drake inne i den här grottan. Det var en riktig drake, en sån där som sprutar eld.
någonstans in i grottan skulle draken fånga oss och äta upp oss. Varför kommer hon aldrig? Vad gör hon? Vi går och ser efter. Vad är det, Pippi? Pippi, vad är det? Titta, han är död. Jag önskar att jag kunde göra honom levande igen. Det går inte. Är man död så är man död. Men vi måste begrava honom förstås.
Så där ja. Nu är han begravd. Det skulle egentligen vara ett kors på graven. Jag vet. Han kan få min drake till kors. Min med. Min med. Fast då har vi ju inga drakar mer. Det kan jag göra nya. Ska vi inte sjunga något? Det gör man ju på begravningar. Det måste vara något sorgligt. Det går ju inte med gubben Noak. Jag kan ingen sorglig sång. Kan du, Pippi? Ja. Adjö, lilla fågel. När du ser drakarna så minns du hur det var att flyga. Vad tog din pinne vägen, Tommy? Jag vet inte. Titta, där är Tommys. Min är borta. Där kommer din, Annika. Oj! Nej, den klarar sig. Hallå där! Har ni några mackor till övers? Är ni hungriga? Ja, vi skulle så gärna vilja ha en macka. Eller två. Vänta lite då! Det är väl hon. Är det inte det, va? Visst. Är det du som är Pippi Långstrump, va? Ja, känner inte igen mig. Jag sa ju att ni kunde hälsa på mig om ni ville. Ett skepp kommer lastat. Vad då med? Prickig korv. Ska bli gott. Vadå med? Med pannkakor! Ett skepp kommer lasta! Med vad? Nu är det min tur, du. Med vad för något? Med pegg! Pegg? Vad är det för något? Det är så fina ägg som bara tuppar varför. Det hör du väl?
Peg. Tack! Det var bussigt! Ja, det var bussigt! Herr Nilsson! Herr Nilsson! Herr Nilsson! Herr Nilsson! Herr Nilsson! Hittar honom aldrig. Det finns väl minst 1000 trän här i skogen. Herr Nilsson! Herr Nilsson! Lilla Sven, ska du verkligen hålla på så där hela dagen? Ja, tänk att det ska jag. Nej, hej barn. Jag är äntligen hemma nu. Ja, vi har haft jättekul. Jaha. Håller du på att kasta pil än? Ja, tänk att jag gör det du. Pippi. Ja? Det där du gjorde i morse, det var väl en ren tillfällighet va? Kan du inte visa mig hur man gör en gång till? Jo då. Ja, ta pilarna så. Jag bara gjorde så här. Tjolahopp, tjolahej, tjolahopp, tjolahopp. Här kommer Pippi Långstrump, här kommer faktiskt jag.
tjolahopp-tantam. För här kommer Pippi Långstrump, tjolahopp, tjolahej, tjolahopp-tantam. Här kommer Pippi Långstrump, här kommer faktiskt jag. Och när den kära Pippi, jag må leva, jag må du leva, jag må du leva ut i hundrade år. Jag må du leva, jag må du leva, jag må du leva ut i hundrade år. Hurra! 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 Och peta pengar ur spargrisar. Det är jobbigt det. Men vi måste ju köpa en present åt Pippi. En ettårig. Hörrni barn, kan ni inte snygga till er lite när ni ska på födelsedagskalas till Pippi? Det är inte lönt. Det går i alla fall av med samma vi kommer in till Pippi. Hurra! En tvåkrona! Glöm inte regnrakarna, för det är sånt otäckt väder ute. Nej då. Det var verkligen ett ruggigt väder den här dagen. Det fattar du väl att det är lögn? Ingen människa har en kappsäck full av guldslantar. Just vad jag tänker undersöka, för om det finns en kappsäck full av guldpengar, då vet jag en som blixtsnabbt dyker upp på det. Det är Dunder Karlsson. Ja, ja, men det kan vara ganska farligt det. Farligt och farligt. Det är ju bara att knacka på det och säga god kväll i stugan och hur står det till och ses ju någonting. Om man då av en händelse råkar få se en kappsäck full av guldpengar, ja, då är det blå. Då är saken klar. 75. 76. 79. 70. 71. 12, 17, 17. Kom in. Eller stå kvar om ni hellre vill det. Vad titta. God dag. Hej, jag trodde det var Tommy och Annika som kom eller redan. Men det var kul i alla fall att ni kom. Vill ni vara med på mitt födelsedagskalas? Vi vill egentligen bara fråga hur mycket klockan är. Just det, det skulle vi. Just precis. Bor du ensam här? Nej då, herr Nilsson är också hemma. Herr Nilsson, är han där inne? Han är där inne. Han är förstås stark, herr Nilsson. Ja, han är jättestark, herr Nilsson. Ja, vi skulle ju bara fråga vad klockan är. Ja. Ja, men fråga då. Vadå? Du skulle ju fråga vad klockan är, sa du. Ja, just det. Vad är klockan då? Klockan är lite manik som ser. Tick, tack, tick. Tack, tick, tick. Tack, tick, tick, tack, tick. Men jag har inget. Jag bryr mig inte så mycket om vad klockan är för någonting. Tack. Tack för oss. God kväll då. Adjö. 11, 12, 13, 70, 10, 70, 18, 70, 21. Du förstår väl själv, om man är så ruskigt stark, då är det ju farligt att gå dit. Ja, men på natten måste han i alla fall sova, va? Mm. Och då kommer Dunder Karlsson och Blom. Ja. Festen har inte börjat än.
det var en jättefin present, tyckte Pippi. Precis en sån som hon alltid hade önskat sig. Tänk, sen fick vi presenter av Pippi. Fast det inte var vår födelsedag. Så brukar man inte göra. Så brukar jag göra, och det brukar bli så bra så. Åh, vad du är snäll, Pippi. Ja. Oj, vad jag är mätt. Jag med. Och jag med. Nej, det här duger inte. Kom nu så dukar vi av. Jag vill alltid synka upp lite när jag har ätit. Brukar ni göra det på era kalas? Ja, det är väl klart. Fast inte på det här viset. Vad ska vi göra nu då, Pippi? Vad brukar ni göra på era kalas? Brukar ni gå på vind och hälsa på spökena? Nej. Tänk om vi skulle ta och göra det. Det kryllar spöken och gastar där uppe. Mamma har sagt att det inte finns några spöken. Nej, för jag har dem hos mig hela bunten. De är inget farliga. Vad gör de då? Spelar krocket med sina huvuden. Så hemma är det med dig. Det är ju kul att spela krocket, vet jag. Kom så går vi upp på vind. Aldrig i livet. Gå nu. Men Annika, tänk om det kommer ett spöke till dig när du sitter ensam där i köket. Uff, Tommy, säg inte så där. Kom nu, Annika. Ja, det är väl bäst att jag går med då. Thank you.
var det inte det jag trodde. De har gått på sammanträde i spök- och gasteriföreningen. Hela bunten. Skönt. Ett spöke! Den där kommer visst för sent till sammanträde. Förresten så finns det inga spöken. Så ju mer jag tänker på det, ju mer var det en uggla. Var det en uggla? Ja, den som säger att det finns spöken, den ska vrida om trynet på. Men det sa du ju själv. Gjorde jag? Ja, i så fall. På Blåkulla. Uff, vad hemskt. Gamla nattskjorta. Du får inte skrämma så där, Pippi. Nattskjortor blir inte farliga. De blir bara i självförsvar. Titta, här finns flera knallpåkar. Vill ni ha? Ja! Fast jag tror inte vi får ha dem för mamma. De är väl inte laddade? Nej, jag vill inte galen heller.
tag i skjutvapen. Det sa min mormor igen. Annars kan det lätt hända en olycka, sa mormor. Det där kanske träffar spökena i bena. Det var rätt åt dem. Men det finns ju ingen spöken, sa du. Nej, det gör inte. Men det bör inte skämma liv ut och folk för det. Hörru Pippi, han var en konstig födelsedag. Men han var roligare än alla andra. Vi har ju glömt att sjunga Ja må hon leva. Ja må hon leva. Ja må hon leva. Ja må hon leva ut i 100 år. Ja vi ska hon leva. Ja vi ska hon leva. Ja vi ska hon leva ut i 100 år. Tack ska ni ha. Vi måste nog gå nu Pippi. God natt, Pippi. Hej då, Pippi. Tack ska du ha. Tack ska ni ha själva. Hej. Hej. Hej, hej. Jag ska bli förövare när jag blir stor. Ska ni det? Nja, jag vet inte riktigt. Men det ska jag. Nu du, nu kommer du inte dröja länge innan någon somnar. Absolut. Tyst med dig. Så min lilla rusegris, så min lilla knallhatt. Nu tycker jag på sätt och vis, det vore bra ifall att du lät bli och bråka nu, för nu är klockan över 7 och då ska lusegrisar sova. Blom. Tror du att den där gubben Nilsson sover nu? Ja, det är klart han sover. Dörren är ju öppen. Här har man stått och jobbat i onödan. De kan inte vara kloka. Fånigt, va? Fötterna på huvudkudden. Ungar är inte kloka. Sover hon då? Klart att hon gör. När ungar väl har somnat, då kan man ställa dem på huvudet utan att de vaknar. Det är fint. Men den där Nilsson, va? Ligger han någonstans? Här är Nilsson, om jag får be. Här är Nilsson, ligger i den lilla röda docksängen. Den röda lilla, vadå? Blom. Blom, vet du vem den där herr Nilsson är? En apa. Ja, vad trodde du att den var? En gräsklippningsmaskin, va? Nu min flicka lilla, kom fram här, vi vill prata med dig. Nej, jag sover. Du ska stiga upp har jag ju sagt.
Vill ni veta hur mycket klockan är nu igen? Hör du, var är pappa och din mamma någonstans då? Nej, de är borta. Alldeles borta. Kan du inte se var kappsäcken är då? Den står där på skåpet. Du har inte emot att vi tar med oss, va? Nej då, inte ett dugg. Och ni har väl inget emot att jag tar tillbaka den, va? Ja, men så får man väl inte göra, va? Vad brukar jag göra? Det brukar bli så bra så. Vänta du bara. Nu du flicka lilla. Du är bra där uppe nu, va? Förlåt oss snälla fröken. Vi har ju inte menat något illa. Nej, det var inte alls illa ment. Du vet inte hur det känns att jämka omkring och var hungrig. Har ni inget att äta? Nej, inte något alls. Annars skulle vi aldrig någonsin drömma om att stjäla av andra. Vi är verkligen hungriga. Ja. Stackars er. Jag har bara lite grättårta hemma. Vill ni ha det? Grättårta? Ja. Det vore väl smaskens. Ja, det vore det verkligen. Vänta då. Kvicka på, vi sticker. Jag vill ju ha grättårta, va? Fy Fabian, vad de var tarvliga. Varför sa de att de var hungriga och ville ha gräddtårta när det inte var sant? Men de var kanske hungriga i alla fall. Du vet, mamma, jag ville ge dem varsin gulpe. Så bara sprang de sin väg. Nu ska vi leva loppan, tjolle hej, tjolle hoppa.